Som en tom pust kom jag till jorden och i vattnet ristade jag mitt namn. Jag hade förvisats från min välgörare prosten efter en olycklig historia med dennes vackra dotter. Det var så jag kom i tjänst hos kapten von Hanken och hans fru. Han ansågs av alla som den högfärdigaste, snålaste och bittraste herre man kunde tänka sig. Och kaptenskan hölls för den sämsta husfrun. Min uppgift, att vara informator åt deras stupide son. Lönen, lika usel som osäker. Men jag skulle använda min tid väl. Jag skulle ta reda på vem jag egentligen var. Och jag skulle finna den ljuvligaste kvinnan på jorden att gifta mig med. Lina. Vad är det? Jag vet inte. Och inte du heller. Du fattar ingenting. Och du är ingenting. Jag vill inte se dig mer. Det är slut. Jag vill inte leva utan dig, Nora. Plocka en bukett blommor. Jag vet att jag inte är någonting. Jag kommer att bli. Jag ska förklara världen. Jag ska förstå hur allting hänger ihop. Jag ska visa alla. Jag ska visa dig. Men en sån dag, en dag det är med. Jag håller dragbana så får ni göra väderchecken. Väderchecken på fars begravningsdag? Ja, eller just därför. Den dagen vi ställer dig på träske, Janne, så lovar jag att vi alla ska låta oss det bästa vi förmår för att hedra ditt minne.
telefonledningar är brutna. Han med läskbok och matbussen och kommer på avvägar. Han kanske har oturats med någon punktering eller vad det kan vara. Det skulle vara intressant att höra vad du tror om saken. Hej då. Nej. Adjö. Om någon läser det här, adjö. Jag blev det adjö 2 gånger. Som jag säger, ett steg sen svart är det bara. Mamma, jag kommer! Nej, men hörni.
Men då gör vi så många lådor. Så mycket lådor. Det blir bara mer och fler för varje år. Jo, det blir visst bara fler och fler för varje år. Vad här? Gör du rätt? Unga, ni är så duktiga. Men mamma, vi ska ju titta ju. Oh, förlåt, jag glömde det. Hjälp! Vad ska vi ta? Kula! Öppna. Titta! Ser du? Vad fin den är. Va? Ja, vi måste vara försiktiga. Så. Så. Lägg den på bordet. Tänk att hon valde just mig, va? Ja, men titta hur det ser ut. Ja, det där, det är bara lite mjöl. Oj. Oj. Oh, nu går vi igen. Mamma, jag kommer för. Jenny, det doftar redan. Ingen nejlig apelsin. Kom, kolla, titta. Nu kan han snart säga det där. God afton, kära familj. Är ni redo för den stora? God afton, kära familj. Är ni redo för den stora julpizzakalendern? Hej! Det bor faktiskt andra hyresgäster. Ni spikar hål i väggarna. Det får man inte läsa. Jag känner igen den där rösten. Ja, men vi håller bara på att sätta upp lite julpynt. Lite julpynt? Det är han. Jag tror det är mitt jul. Julhataren, faktiskt! Julhataren? Plötsligt. Ja, välkommen. Hej. Oh, hej. Det är fan. Det här är ju värre än någonsin, är ni inte kloka? Men det är ju bara jul en gång om året. Det är väl inte jul än heller? Nej, men det är ju inte klart än. Kom tillbaka på julafton, då ska du få se på julpynt. Så. Det är ju fullständigt. Hade jag ägt den här kåken, hade ni varit ute för länge sedan. Det ska ni ha klart för er. Ja, men så farligt var det väl ändå. Skräp, skräp! Ja, ja. Ja, men visst är det fina grejer. Det här är mitt liv. Det här är min sång. Vem vill inte vara någon annan någon gång? Visst har man väl rätt drömma en stund. Jag vill vara den jag är, men en annan sorts hund. Jag vill vara en julhund. Det fattar ni väl. Men varför är jag då så äldre?
eviga kväll. Ska jag ta vägen? Vart än ska jag gå? Tillbaka igen. Är det verkligen så? Jag vill vara en julhund. Det fattar. Varför är jag då så ensam då var eviga kväll? Ankeborg. Men säg inte så. Pojken, älskade pojken min. Ett beslut är ett beslut och ett beslut håller man sig till. Okej? Okay? Kom nu. Karin, det är dags nu. Vem? Säg av! Varför gjorde du? Thank you.
Thank you.